presentation här av en lite längre presentation så vi har koll på vad vi har för på tallriken. Vi har en bakad hälleflundra med sotat slag, brynt kungskrabba, krispigt knyte med kungskrabba, glaserad spetskål i botten och sen har vi en wasabi-emulsion som bor här under någonstans. Krabbsky eller krabbsmör som man har lagt här i mitten. Och så kommer det komma ett vittvinskum som vi är så sugna på för att testa. Picklad kålrabi finns här lite runt i den här lilla salladen. Och sen det här krispiga kålen friterad. Och sen färsk koriander. Mm. Och han gör ju helt rätt, Jonathan, som tar hand om juryn först. För de som sätter poäng. Jag och Marie, vi bara äter och är glada. Det mår bra. Det här, han har gjort ett krispigt smör som han drog på precis på slutet. Man kan smygäta lite innan han kom. Koriander är ju väldigt härlig smak. Koriander är ju en krydda som... You love it or you hate it. Ja, gillar det eller inte. Jag tycker det är väldigt gott. Men det är ju väldigt asiatisk känsla när man... Jag smygäter innan skummet kommer, det ska man egentligen göra. Men vi måste komma igång för att Det är tajt. Lite korta puckar igår. Vi har nämligen... Drygt 7 minuter hos Manfred. Där kom wasabin nu. Ja, varför det om Jonathan? Han nonchalerade fullständigt. Ja, vi får prata med Jonathan om detta. Det var inte mer att han skulle börja springa ut där med det. Det kunde vi hämtat. Kommer han ju. Bra jobbat. Tack. Är det vittvins? Vittvinskummet. Jättebra. Tack så mycket. Där fick vi på skummet, som Jonathan sa själv här framme nu, att det mildrar upp rätten och då kommer balansen. Och det är ju det intressanta att när man blandar ihop alla de här ingredienserna, det krispiga, det fräscha, syrliga, de här grönsakerna, det är ju det som är... Det är gott med den här röda curryn som man är i ett currysmör som man hällde på i botten. Som sen gifter sig tillsammans med spetskålen, wasabin. Så när det här vittvinskummet kommer så blir det en härlig balans i rätten. Hur kändes fisken där? Var den bra? Väldigt gott det. Mm. Jag står och käkar lite mer där. Ja, det kan du behöva. Och så tänker jag på att det fortfarande är vintersäsong. Bra levererat av Jonathan måste jag säga. Det intressanta är ju när skummet kommer bort så förändras hela rätten. Då hittar man balanserna. Det är väldigt asiatiskt och starkt i början. Mycket sälta ifrån rimmat den, och rommen. Men själva skummet lättar ju upp otroligt mycket. Väldigt trevlig rätt. Den kommer definitivt få sina poäng. Vi går